Bravo. ¡Gol! ¡Ah, mi letis con gol! Tja, och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra Stickies. Det är Volter, eller det är Game of Tramp med ögonbindel. Och här har vi ögonbindeln. Och om man sätter på den, då ser man ingenting. Vi kör det snabbt. Sten, sax, påse. Okay. 1, 2, 3, 4. Jag ska front. En front. En enkel front då. Sitta. Ja. Ja, jag kör en side flip. Det måste man köra på. Jag kör en side flip. Side flip. Var inte där ifall jag är iväg. Är det du eller jag? Säg lite bara. Ja, bra, den är goden. Ja då. Oh, ja. Jag tror du kommer vinna det kanske. Var det nervigt? Ja, ja. Och jag vet inte vad jag ska köra. En kaboom. Nej! Jag tar en bokstav. Jag kommer lära mig. Okej, jag kör kaboom igen. Det var läskigaste jag kör typ. Okej, jag kör en... Jag kör en tyskan till.
ut. Jag kör rygg framåt. Rygg front. Precis att jag kommer runt. Oh, men du borde kunna båla. Nej, okej, kör en kaboom igen. Ja! Nej! Jag tar bokstav så jag är ute. Har du inte fram? Vi ser, det var fint. Eller jag försöker. Jag försöker. Landa på ryggen. Jag är ute. Jag tar en bokstav. Jag tar en bokstav. Jag till er. Jag ska köra front till front. Han ser dem. Kolla och sen måste han vara minst. Nästan. Vad nära. Jag kör. Vad finns det att göra? Jag kör back etta. Back etta kör jag. Nej. Jag lovar. Nästan. Jag vet inte ens. Ja, nu blir jag nervös. Nu är det mitt. Okej, jag kör en däckflip. En backflip med överslag. Han får köra om för att han drog i fötterna. Men han är inte säker på att falla in fast då. Han klarar det. Om på han igen. Jag kör om för att jag drog i fötterna och vet inte vad han är. Okej, jag ska köra front och front. Den är uppe i sakklubb. Jag kör från detta. Hänna vi. Jag kan skriva pappas tips. Jag ska köra back to back front. Okej, det var min tur. Så landade för långt. Du har TR. En flickis backflip. Jag kör flickis to backflip. Jävlar. Du sumpar den. Ja. Nu är det då min volt, eller mitt trick. Jag ska köra. Och jag ska köra back to överslag. Skötterna var givet. Aj, men den givet oss. Vad givet oss. Gick det bra, Kasper? Gick det bra? Mitt. Jag fick knä till ansiktet. Då är det min tur. Jag vann. Vinnaren är...
Jesper! Nej, jag kommer aldrig på. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla. Och kommentera videoförslag. Och här kommer lite bonustricks!